som väl. Så kommer Vänersborg ganska samlat här. En hel del spelare med. Så är det några som viker utav hemåt. Här letar man hörna. Bollen in till Kock. Och det är mål för Vänersborg. Johan Kock ger Vänersborg. Så är det 1-0 Vänersborg. När Sandviken har sin andra högerhörna. Och Berlin skjuter. Och den tar väl i bröstet på någon av spelarna. Hur uppfattade du en sån som kom i en rush upp och ställde sig redo att skjuta. Men hade ingenting för det. Vänersborg ser pikt ut i inledningen. Titta på passningen till Lucarilla som gör 2-0 för Vänersborg. Ja, vad är det som händer? Han kunde nästan placera bollen. Ja. Men som du sa, handledarna fick mycket stryk. Ja, de fick det. Och då hade vi kanske inte... Titta här på Mossberg. Titta på Mossberg. Mossberg gör mål. Nu är det godkänt och det är ju en fantastisk... Och han är Sedlund. Mossberg, nu är han ute och slalomåker igen och så spelar han till Thomsen. Oj, det är nättaket som gäller. Tänkte precis säga det. För då gjorde de mål på det där. Och pang, här kom det. Edlund gör mål. Med armen, och nu är Björn arg. Och nu är det lite fighting här mellan Blomqvist och Berlin. Ja, nu åker Berlin. Nu åker de här herrarna ut och nu tänder det till på allvar. Ja, intressant. Nej, de klarar sig. Aris Niemi med nummer 18 på ryggen. Passning ut dit till Sävström. Och så är det mål. Thomsen igen. Oj, hur gick det där till? Jag minns fortfarande, eller fortfarande, det är bara någon vecka sedan. Han gjorde ett magiskt segermål mot Västerås när de vann med... Var det 3-2 eller vad blev det? Jag kommer inte ihåg riktigt. Oj, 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 han tappar in den. Det är inte lätt att hålla i skott från Kristoffer Edlund. Väldigt svårt att försvara sig mot. Ja. Lucarilla. Lucarilla. Oj, vi har en straff tror jag. Men hej, det har vi inte alls. Isaac så är det kul att jag Krille gör två, Alvin Thomsen får göra två mål.